Så bjóðum við velkomin til FSF-varpið. Hesa fyrir hafa við finnst ein gest som ankje minni en teknisk stjóri í fótballsambandinum og hann kemur að greiða okkur frá nokkrum breytingum mitt landa í samband við kappingarlastin og eisini nega sem rundan utbyggingar til venjarar. Og Petur Smith Klemensen, fyrst og öllum, velkomin. Takk. Petur, fótballskappingar akkurat byrja og við sutja at det rúmilega nekva breytingar í mun til í fjör. Þetta var breytt kappingarlastin, það som fællir ganska mest í eiga at þetta var flott aldersbalkanir, svo þetta farinir frá lukatel til ólukatel, svo þetta blir 20, 11 og 13, og svo þetta til 19 og 21. Kanskje greið kunna lúðsindu frá, hvað það som hent? Ja, altså það som kanske kvui flera brödningar händer det att utifrån kan man säga att de sista åren under kapping och så här var vi konstatera några ting till dömes till att vi har avbjörngar och av och sånt allt om vi att det är ju ojävner det är så att det förstår styrkesmåner och som och som är i samma bölja så kan man säga, jag vet inte om man ska säga det blir osämja, men man har diskuterat när kvattlar stötter och är det höskande att fyrstan akkurat spelar tror jag fjorden går svårt eller skulle bara hända vad eller kusse ha tension och hinna samman så har vi prövat i vet att så står är jag vet just att det ser tensionen samma vi fel och någon samma vi sälja vi hörs ungdomsvänjar någon som vi har haft inne och vet just kappingar last och brötingar så är det och så har man kommit till att urslit här man och jag är för att pröva några ting och samt att det är något neck var brötingar och till stora brötingar till dömes till man ger alla åldersbaskarna till olika tal när man reach det då upp. Här är tanken är att vallar stöttorna som vi så har avsett till dömes att O15 Rangers spelar hela vall och att watch and gent det som är riktar för sig gent lachan att det spelar hela vall att det här kommer att passa bättre. Så läs att tar spelar nu jag som åldersbaskarna här var höskande vallar spelar och Samsung drönar vet att för kappingarna skipa är så läs att vi styrkes med att balkarna är ganska synd färre li och det översta balkarna till dömes så det blir fler dyster och höskande stöj till spelaren. Du ser det är nekvar ojavna dyster, kanske grejer sig från kvart tyckare kappingar sker runt om. Nej, men det som bär vi så vill vi ha högt och synder efter urslit någon och genom kappingar och i ja unglingar delen är det ganska fel så och jag handlade 16 eller kan det vara jag tror eller neck vid dyster man kanske säger en tringar dyster ända vi större mon än förra noll jag vill säga att gör så la mening alltså kunde vi köpa en capping som är starkare och jaunare än det det är faktiskt bra heller lik så då och en tjuv delen det är att vända det chatter runt om hur så färma spelare att komma från ungdomsdelen och upp i vuxna delen här och det är inte ja alltså bara munar tog ju inte unglingar och det är inte och han och nu för upp att äta och en tjuv hur ska man komma här till och för 4 månader vet du man kan se att hade vi kunnat leva kan se vi där vi någon så lejtande under några år. Man har haft en ny tjän och så blev det en ny och så hej man kunde man ha trutjar och ny tjän och alltså man är väl också lejtande kvärt är rätta lösningen här ändamål är ju att få spelare från alltså kanske ändamål är tvåta allt en är att få spelare från och tjän delen som det är för upp på bästa li alltså skapa elitespelare eller går ju en annan lei upp på bästa li men hittar att få näkva spelare att hålla av fram och spela som långst och vara första för familjen. Och här så gör vi 4 månader och i att hacka åldersmarsche. Och det enda är så vi tar imska lösningar på bordet, men det enda är så vi är man säger och 21 till han lösningen vi för efter. Så ska kunna vi hålla lekar i systemen och långre tid som ger till att spela i första fotboll som är långre tid. Och tamma att kanske hålla av vi spelar i som att det blir vuxna. Men ser man där vi elitbrillon så är det att stegen 4 är att felen är något att välja eller sortera och värdera tar bästa spelarna tar där 18 år så jag vill välja handan till bästa led. Men så kan man boja in till där är då 20 eller 21 alltså man chepar sig några år. Och det var ju så öle ofta hvis vi för hitcha tränaren och att han det och vi skulle peka ut ja men så räcker man ofta skäft alltså att man täpper inte via chepar sig några år till att välja så spelarna ut och teliga som tänker vitt. Och här att det är kanske ägna 4 månader att flyga kan man säga smärre fel under den här möjliga man har lite hade 4 år kanske i den där delen.
kan ju för att det har via firmoner och vansar vi öllnes ner och det vill jag att det passar också väl till Olandslis dyster att tar spelarna som kanske är det störst av oss är vanta för att spela mot de öliga goda spelaren i Kappingon tar släppa isen och röjna sig och så är det några andra som helt här ja, men här är det kanske tvär Argentin nu som rennar samman till där yngre som kommer via landslige så ska man hitta det berg och Seichan och 15 och så vidare. Hur ser man via firmoner och vansar det? Ja, alltså sånt där. Alltså en kommer jag så even grav här som så just med fyra månader är att här spelarna som till döms spela och Sejan Landslin någon tror jag. Drangen. Tar kommer spela som du Sejan Landskap ingenjör och vara så första års. Alltså där kommer spela som yngre och ta sig spel mot äldre likaron. Kvant alltså kvantist. Möjligt att sjön det är bruga där upp till det som man ofta gör att ta spela upp efter. Det så där spalt vi onklinga deltarna. Sjön det nu vi ska så skulle spela i 21 så då är väl så att skulle där så spela mot lägaren som är 3-4-5 år äldre än där. Det kan vara av så vanskligt då det då är så tjå. Men här stola vi det på att det är fackfolk som är i fällen och då är värdera och vid alltså tar vänjärner som är runt att stola ut på att det har tar stor på. Att det klarar värdera kvar spelar är passande om man spelar upp efter och kvar är bättre att spela i. Vi tror inte allt. Då du snackar om fackfolk så snackar vi dessutom om utbyggningar innanför vänjning och så vidare. FSF gör öllan ekvi att utbyggva vänjar i lödena men i kylliga landen att ditt arbete är som jag finner det om hette er haltan rätt lasten av öllan ögon. Kan du gräsa nu fråga dig ditt arbete vid runt om utbyggning, vänjar och utbyggningarna? Ja, vi har haft en öllan välvärskande utbyggning i Nekvar, så igen sist forskningen. Här vid Sujan, kanske det sista tutsjaren har haft godkäntar, alltså UEFA godkäntar, BA och B-utbyggningar. Och det är, kan man säga, en solskinsöver som ni har alltid har haft öliga nekva vänjar som kommer i köknen och öliga nekva som får präkv. Och det som arbetar man har sett igång nu, kanske för en halv år sedan, det är att vi prövar hitta efter dessa utbyggningarna och dagföra BA i förhållande till utbyggningar lag, kvar i tillbå skulle vi bjöva ut. Ska det äta på 1-2-4 och A, eller ska man kunna välja mer flexibla uppbyggningar lager, hur ska innehållet vara, hur skulle skajen kipas, ska det vara vikskiftsskaj, ska det vara kvällskaj, ska det vara en vika. Faktiskt täcka pröva att hitta efter ötlån, inte fyra att bryta allt nödvändigtvis, men fyra att hitta efter ötlån och tack för att det som vi mäter kan tackföras. Och jag ser tillgång ni har väl haft sådana till våra instruktörer när kvinnor. Och haft tajra banan vi har eisen tosa och haft funter vi lottäkare som har tidsi A och B-präck för tidsi tegin och finns tajra meningar och pröva liksom att görsta ett kanningar arbete och för att kvossa man kan kipa uppbyggvinsna så att hon bär passa till det som heter UEFA Coaching Convention som är kanske att ta standarden av uppbyggningen men eisen passar till åkar törv här hemma. Är det något särskilt som ditt hugg som är som för den här vet att det är värre? Det är som är avbjörnkar vi utkänt från B, Sky någon till A, Sky och så vidare ska man snacka fler med välmöjligare. Är det sådana ting till det här syn, ja? Ja, det har varit, som jag nämnt under några år, att tar man här finns ju B-licens eller B-präkv så är det enaste möjligheter för att äga ett A-präkv. Och här är det inte lite att man kan ska färra en annan möjliga. A-präkv är upprunalig attla till UEFA beskriver det som top amateur senior players, det vill säga att de är till vuxen. Och då kunde vi inskilja att vi hade att vi kunde köra till vänjarna som vill arbeta vid vuxna, ta en vän, och till som vill specialisera sig innanför barn- och ungdomsfotboll, att köra till kanske av ett annat sky. Som är lugna några timmar och lugna intensivt, men här målbalken är barn- och ungdomsvänjning. Så det är, vi är inte kommit så länge vi tog, men det är absolut hoxant att det här förövrar möjlighet. Och hur du tycker A-präkv eller B-präkv för touchar så gärna, ja, så är det inte som vi kör korsen när det hälter och så öliga länge att vi. Peter, onkel Vänjar har rätt sig och ger det här att det fyllt sig när det trejter vi hålla fast oss inom Vänjar-präkv. Kan du gräsa nu fråga det här? Ja, och det är som sagt vid det första UEFA-konventionen och det ger till att du först ett Vänjar-präkv, det vill säga A, B, eller prova för transaktion, så det galt andet 3 år. Och på att det är 3 åren ska du täcka UEFA kallar det further education, alltså du ska bli vid att utbyggva det. Vi har ofta talt upp i tummen, så kallad impulstummen. Och kräver är att du täcker minimum 15 impulstummar och på att det är 3 åren som tutt
prägg i galdant. Och teget du så tar 15 timmar eller mer, ja, så är det ett prägg långt ut i öra träd. Och så ska du vattnet att teka för 15 timmar. Det är trädna. Och här till sist tar vi nu av finns grejt att snu fram bär kappingarlasten och här vi utbyggvingen och så vidare. Jag har nästan nog spelat en också stor spårning så just. Är först och fotbollter och en också gå en hånd och akkurat nu att det kommer till vitan, fackfolk och till att det finns tilliga kappingarna. Kan vi råkna vid någon av oss en gång kappingar här? Ja, det kan man säga. Men alltså, jag ska inte syndra på att här vi utbyggvingen tar er... alltså, det är ju så länge du uppdaterade så är kan man säga, allt gott. Men som du själv nämnde så är det några vänner som har rent sig ut till att man kanske inte har tidigt här 15 timmar. Och har man inte gjort det här att han är. Och man kanske har ett prägg som är galtande eller som gick ut 4-6-8 år sedan. Så hoppas timmar upp som du i gasar en skiltar 4-1 till löjv i galtande. Till att jag tar en vänjärn här i präck vi checkar ut för nuttjaren så egentligen dömes. Han skiltar i princip någon 15, 30, 5 och 4 impulstömmar. Och är hans präck att det kan komma gilt. Då han så är tidigt att ta tömmarna, ja, så är präck vi galt han i att. Akkurat som tar han tag då först och fär. Ja. Så det är näka som vänjärn absolut må vara uppmärksamma på. Det är att få tack först så en licens. Och så får jag åter till min stora spårning. Är vi det gången hanton? Alltså vi det är sånt här eller spännande toy och i halt är det som sagt en näck vänner som har uppbyggningar och i halt som halt vi hade en rasten så första vikskifte här där var 100 vänner samlar på något som vänner. Det var ju så en av sån AHA 4 kanske toy som vi halt vara grundarläge till människa och vad någon kan. Men Eisner kan man säga att elitstöj att nu landskampen ju för Berriatter och Taverska som att det har lagt näck 4 bäj och vi ber det allt och någon, men eisne och ungdomsdalten och så. Vi gläder oss till det spännande kappingar och eisne vid Nekvån landslagsverksamhet som alltid. Fint. Petter, jag får tacka dig för att du var vi här i FSF-arsnån. Det var alltså FSF-arsnån. Samband vi tar kappingar, att kappingarlasten är näka brötter. Och så inte minst anmänningen om att hävda ett anpräck eller ett b-präck som minst till att du ska hålla fram via taggat här tunna tummar för att hålla präck för galtande i framtiden. Vi säger tack för jocken och vara efter en ära.